Ja, kära vänner. Kära Kristinehamnsbor, hör ni mig? Hur kan ni då svara nej? Då vet ni inte vad jag frågade. Vi ska se om vi kan få lite mera ljud. Nu så är det bättre, va? Hör ni mig nu? Ja, vad bra. Och dessutom var det ju svar på rätt fråga, så det var ju alldeles utmärkt. Jag tror att det kan vara några till som är på väg in. Men sådana här invigningar, hur underbara de än är, de ska inte dra ut för mycket på tiden. Och speciellt inte när man inviger badhus, för då är det ganska varmt. Jag kan bara konstatera att idag så lyser solen över Kristinehamn. Och här inne kommer solen alltid att lysa. Här inne kommer det alltid att vara sommarvärme. Och påminna om den vackra sol som idag strålar över hela vår fina stad här. Det är en stor dag för Kristinehamnsborna, vågar jag påstå. Och jag kan i alla fall helt säkert säga att detta är en mycket stor dag för Kunskapsporten. Jag heter Joakim Åhlén och är vd i Kunskapsporten och har alltså nöjet nu att hälsa er välkomna till den här högtidliga invigningen av Sannabadet. Vi ska få höra tal så småningom av kommunalrådet Åke Törnesjö och vi ska få se på en del spännande saker, hoppas jag. Jag vill gärna säga det att för oss i Kunskapsporten är alltså detta en mycket, mycket stor dag. Därför att med den här anläggningen så sätter vi igång ett försök i företagande som är nytt i hela kommunsverige, kan man säga. Vi har byggt som byggherrar den här anläggningen och vi ska äga den och förvalta den i många, många år framöver. Och dessutom, och det är det som är så speciellt, så ska vi driva verksamheten. Och det här är någonting alldeles speciellt. Och det hoppas vi ska kunna ge en riktigt, riktigt bra service åt Kristinehamnsborna. Och också naturligtvis vara en riktigt bra lösning för Kristinehamns kommun. Och vi ser att det finns många kommuner runt om i Sverige som nu vill ta över och efter den här modellen, Kristinehamnsmodellen. Där vi som fastighetsbolag tar hela ansvaret för att ge badservice med allt vad det innebär. I det här fallet, nu är vi ju i baddelen, så är det ju inte bara bad. Utan det är gym, det är massage, det är inte minst den stora arenan som vi har haft glädje av att kunna nyttja redan under ett par års tid. Och vi har som målsättning i Kunskapsporten att det här ska vara den mest välkomnande sportanläggning som finns i vårt avlånga land. Så hög är vår målsättning och den kan vi bara ha därför att vi har kunnat värva ett stort antal entusiastiska medarbetare och därmed bli en lite halvstor arbetsgivare här i Kristinehamn. Med ett drygt 15-tal medarbetare så kör vi nu igång någonting som vi hoppas att varenda Kristinehamnsbo och många tillresande besökare också ska ha riktigt stor glädje av. Och jag vill börja med att tacka alla våra entusiastiska medarbetare i Kunskapsporten. Med vår arenachef Johanna Karlsson i spetsen. Men också alla nytillkommande medarbetare. Några som bara har varit här några dagar eller några veckor eller någon månad. Och som redan visat en otrolig entusiasm för att göra detta just till den mest välkomnande sportanläggningen i vårt land. Tack ska ni ha för allt det enorma jobb som har lagts ner för att få igång den här anläggningen. Tack också till övriga medarbetare inom Kunskapsporten, Staffan och många andra som har jobbat stenhårt med att detta bad ska stå klart i tid. Men det är klart att sånt här gör man inte ensam och vi hade ju aldrig i livet kunnat åstadkomma detta från Kunskapsportens sida om vi inte hade haft ett sånt fint samarbete med många partners. Först vill jag då tacka Veronique med Bosse Falkman i spetsen och kommunen med Åke Törnesjö i spetsen som var här alldeles nyss. Han gömmer sig bakom pelaren där. Inte ofta han är så brygsam men han kommer att synas så småningom för ett fantastiskt bra samarbete i att skapa den här anläggningen. Jag vill också tacka speciellt Terje Rörby, arkitekten som har gjort, vilket ni kanske har upptäckt när ni har gått runt här,
att vi har fått en anläggning som är lite vassare på nästan alla håll och kanter än de flesta andra nybyggda bad man ser i den här klassen, i den här storleksordningen i Sverige idag. Ett väldigt, väldigt fint arbete. Och också Anki och Sofie från Sweco som är här idag, som har hjälpt oss med bland annat den utomordentligt läckra färgsättning som vi kan njuta av runt om i badet, och i övrigt gjort ett jättefint jobb. Sen är det ju så att man kan ha bra samarbete med kommun och projektledare och alla möjliga konsulter, men någon ska ju faktiskt bygga huset också. Och jag är glad att kunna säga att vi från Kunskapsportens sida har ett väldigt, väldigt fint samarbete med Peab. Vi kommer, och det här är en hemlighet så det får ni inte tala om för någon, men vi kommer förmodligen att bygga flera badhus ihop med Peab. Och ett skäl till det, ett viktigt skäl, är att vi är så oerhört nöjda med hur Peab, med Mats Karlefalk och Nils Staffansson och många, många medarbetare har åstadkommit det här badet. Och vi är naturligtvis väldigt, väldigt glada över att när vi nu inviger idag så är det faktiskt i alla fall nästan färdigt. Till sist vill jag, när jag nu hälsar alla välkomna, bara tacka alla andra i Kristinehamn. Företag och inte minst alla invånare som på olika sätt har visat sitt stöd och sitt intresse för den här anläggningen. Alla ni som har kommit hit idag för att markera ert intresse för denna nya sportanläggning med bad och gym och arena och allt vad vi därtill kan erbjuda under många, många år framöver. Så jag säger hjärtligt välkomna till denna invigning. Hoppas att vi ska få en trevlig stund tillsammans.
Ja, mina damer och herrar, badhusvänner från när och fjärran. Väldigt skojigt att så många är här. Jaha, sanna mina ord. Nu står vi här efter nästan 2 års byggnation. Beredda att inviga ett av Sveriges modernaste och finaste badhus. Vi har inte tagit oss vatten över huvudet. Vi har klarat av dem som simmat mot strömmen och försökt stoppa bygget. Det har misslyckats. Det är vi, Kristinehamns kommun, Kunskapsporten och Peab som lyckats. Dockningen till Environic Arena har också lyckats. Det har ni upplevt. Samordningen mellan dessa två moderna sportanläggningar sänker de gemensamma driftskostnaderna. Bra för företaget, men också för kommuninvånarna. Det finns 3 datum att nämna. Den 4 september 2008, för 21 månader sedan. Ja, då var ju grundarbetena redan igång. De hade varit igång ett par månader. Men för 21 månader sedan togs det inget spadtag, utan det togs ett litet badtag i en stor, stor badtunna alldeles bredvid byggområdet någonstans där borta. Den 4 september 2008, för 21 månader sedan, ja, då var ju grundarbetena redan igång. Ja, den 10 juni 2009, taklagsfest på ett annorlunda sätt. Den skedde ombord på en annan av våra stoltheter, Båhjorten Kristine av Bro. Och det var vi alltså ute på en tur med de som hade jobbat och slitit med att komma igång med bygget. Jag tror vi var ute vid Picasso eller något sånt där och vände, och självklart var det också förtäring ombord. Och nu den 3 juni 2010 är vi redo att släppa loss vattensporter med mera här i simbassängen, i familjebadet, i hopptornet, rutschkanan eller vad det nu heter, samt även den lilla toppmoderna rehabiliteringsbassängen som ni har bakom er i den riktningen. Bassängen som bland annat kommer att hjälpa kommunen och landstinget med rehabilitering av skadade och sjuka medmänniskor. Men den är naturligtvis också en utmärkt barnbassäng genom möjligheten att variera vattendjupet. Ja, hur kommer då den fortsatta utvecklingen i området mellan Axel Nobel och Sannakajens blivande bostadsområde som ligger framför oss i den riktningen? Hur kommer det att te sig? Jag tycker det kan vara viktigt att en sån här dag även nämna det, hur omgivningarna kommer att bli så småningom. Vi har redan anlagt ett antal fotbollsplaner och fler kommer att bli, såväl gräs som grusplaner. De senare är också tänkta som parkeringsplatser, jag håller på att säga reserv, men de kan komma att behövas vid stora arrangemang som ger att många besökare är här i området. Hit avser vi också att flytta Brovallens fotboll- och friidrottsanläggning. Dels behövs det markområdet där uppe för hamnens expansion. Men för allt behöver vi i Kristinehamn en modernare fotbolls- och inte minst friidrottsarena. Ekonomin får väl avgöra när det här blir möjligt. Skulle sedan någon entreprenör vilja bygga om och göra något intressant av den gamla sädesilon, så skulle lyckan bli fullständig. Ja, det är bra. Jag kanske sådde ett frö nu. Ja, jag vill tacka Kunskapsporten för mycket gott samarbete under den här byggperioden. Och jag vet också, och jag behöver inte hoppas, för jag vet att det kommer att fortsätta även i den framtid som jag naturligtvis önskar er all lycka med.
Och inte minst vill jag också önska Joanna, som står här borta någonstans, lycka till i det väldiga, i den här väldigt fina anläggningen och med det goda jobb som du har gjort hittills och kommer att fortsätta göra. Joanna är den lokala ledaren för hela anläggningen här. Jag vill tacka Peab för ett gott samarbete och ett väldigt fint bygge. Och jag vill rikta ett varmt tack till alla andra, ingen här nämnd, men heller ingen glömd, som före och under byggnationen deltagit och bidragit till att resultatet blivit så bra. Tack också alla ni närvarande här idag för att fylla upp den här invigningen. Slutligen skulle jag också vilja gratulera alla kommuninvånare som nu fått ett modernt och vackert badhus att njuta av. Och slutligen Joakim och Joanna, vi har med oss en liten, ingen present faktiskt, utan det är en disposition. Därför att kommunen äger fortfarande det konstverk som vi nu vill lämna över. Det har nämligen stått i det gamla badhuset och vad är naturligare än att låta det följa med till det nya. Det är en förfärlig massa människor i en liten bastu. Ja. Ja, lycka till och tack. Men så är det så här att nu är saxen vässad och laddad, säger jag. Och då förklarar jag detta härliga badhus för invigt. Tack så mycket. Ja, det var ett riktigt magplask. Nej, det var det inte. Nu får jag arga blickar som syns hela vägen upp hit från Joanna. Jag kan också bara tala om för er som en liten information att om ni tror att vi byter arenachef en gång i månaden så är det ett misstag. Det är bara Joanna som färgar om håret. Man skulle naturligtvis kunna tycka att ingenting kunde överträffa det simhopp som Joanna och Malin nu har presterat i tandem här. Men vi har en invigningshoppare, hopperska, i själva verket två stycken. Joanna Johansson och ingen mindre än Anna Lindberg. Som kanske kommer att hoppa till och med ännu elegantare än Joanna och Malin just gjorde. Wow. Nu skulle jag ju gärna mellan hoppen tala om vad det är för hopp. Och det är så förnämligt så att Ulrika Knape har vi ju här också. Men jag är rädd för att hon är sysselsatt med Annas lille ettårige son. Annars hade hon lovat att berätta för mig vad det är för hopp. Bravo. Thank you.
Wow, ja, det var imponerande, men nu ska ni få höra vad det var också. Ulrika, välkommen Ulrika. Du ska omedelbart få ordet. Ja, tack. Och vilket fantastiskt badhus ni har fått här. Helt otroligt. Det där var en 2,5 volt framåt och det som Anna visar upp nu, det är den serien som hon kommer ha på Europamästerskapen i Budapest till sommaren. Johanna är ju bara 15 år så att hon börjar att visa lite enklare hopp. Nu kommer hon att göra en 2,5 volt framåt. Men fantastiskt fin. Skillnaden på Annas och Johannas är att Johanna ligger i gruppering. Hon går ihop som en liten boll och då är det lite lättare att rotera. Och det här var en och en halv tyska i pik som kanske är en av Annas paradhopp faktiskt. Hörs ni nu? Hör ni nu? Ja. Jag berättade just att Anna visar upp sin serie som hon ska ha på EM i Budapest i sommar. Och Johanna avslutar här med en och en halv baklänges volt i pik. Johanna är en väldigt lovande simhopperska, 15 år gammal, nej hon är inte ens fyllda 15, men har framtiden för sig om hon bara vill satsa ordentligt och träna hårt. Det där var en och en halv volt framåt med 2 skruvar och det är hennes avslutningshopp. Tack så hemskt mycket och lycka till med det här badhuset. Och snacka löst och garva till så